Välkomna till bibelläsning över första Thessalonikerbrevet. Idag är det kapitel 3 vi läser. Så här skriver Paulus. När vi därför inte stod ut längre beslöt vi att själva stanna kvar i Aten och skicka vår broder Timoteus, Guds medhjälpare vid förkunnandet av evangeliet om Kristus. Han skulle styrka och uppmuntra er i tron så att ingen vacklade under alla dessa påfrestningar. Det hör till vår lott, det vet ni själva. Redan när vi var hos er förutsade vi att vi skulle få lida. Och så har det också gått, som ni vet. När jag inte stod ut längre skickade jag därför honom för att få veta hur det var med er tro. Frestaren kunde ju ha frestat er så att all vår möda hade varit förspilld. Men nu har Timoteus kommit tillbaka med goda nyheter om er tro och kärlek, och han har berättat att ni alltid tänker på oss med glädje och längtar lika mycket efter oss som vi efter er. Därför har ni bröder, mitt i alla våra svårigheter och lidanden, gett oss nytt mod med er tro. Nu lever vi, när ni står fasta i Herren. Hur ska vi tillräckligt kunna tacka Gud för er, för all den glädje över er som vi känner inför vår Gud, när vi dag och natt bönfaller honom om att få återse er för att rätta till bristerna i er tro. Måtte vår Gud och Fader själv och vår Herre Jesus Kristus hålla vägen till er öppen för oss. Och måtte Herren låta er kärlek till varandra och till alla människor bli rik och överflödande som vår kärlek till er, så att ni blir styrta i era hjärtan och kan stå oförtvivliga och heliga inför vår Gud och Fader, när vår Herre Jesus kommer med alla sina heliga. Men Herre, visa oss din väg och gör oss villiga att vandra den. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Ja, då fortsätter vi förklaringar till första Thessalonikerbrevet, och nu är det kapitel 3, vers 1-13. Man kan säga kapitel 1, kapitel 2, kapitel 3 är själva inledning, en slags inledning till brevets huvudsakliga uppgift, och det kommer i kapitel 4. Kapitel 3 är avslutet av inledningen, och vad nu Paulus berättar är ju att han, som han säger i första Korintierbrevet, och han säger i apostlagärningen, första Korintierbrevet 2, kolon 3, så läser vi om hur han ängslas och är förtvivlad över hur förkunnelsen har blivit. Och i Apostlagärningarna 18:5 så läser vi hur Paulus kommer till Korint och Aten, och i Korint är det han ensam. Silas och Timoteus är kvar i Thessaloniki, och hur han ängslas och bävas över de nyfödda församlingarna och vet ingenting om dem. Och hans inledande förkunnelse i Korint, han känner sig svag och förtvivlad. Och så nu här i brevet, andra kapitlet, slutet på det, så får vi veta att nu har då Timoteus och Silas, alltså, då har de kommit tillbaka och berättar hur stark församlingen har blivit i Thessalonike och hur den växer och är levande i tron. Och han blir så överväldigande glad, skriver han här i tredje kapitel, vers 1 och framåt. Han berättar, alltså, han kan inte tacka Gud nog hur glad han är över att få denna underbara nyhet att församlingen växer. Den är fullt troende, och den är äkta, och den är tålmodig, och den är uthållig, och de har tagit till sig ordet på rätt sätt, och de tror på Guds ord, och de har tagit till sig evangeliet om Jesus Kristus. Och han är så otroligt tacksam.
Samtidigt så är han en realist, Paulus. Han hör av Timoteus och Silvanus att de kristna här i Thessaloniki har brist i sin tro. Och han skulle inget mer än, om man kunde förflytta sig på stubina, så skulle han komma till dem och rätta till sina brister. Så att så att de blir riktigt förberedda när nu Jesus kommer tillbaka där som helst. Alltså, tänk om jag kunde få komma till er med en endaste gång och rätta till de brister. Jag förstår att ni har de bristerna, att ni inte riktigt förstår och har fattat. Det är ju inte mer att begära av en ung och ny församling, att ni kan ju inte kunna allt på en gång. Och han är helt överväldigad över den nyhet som har nått hans öron. Och det är en härlig bild av Paulus vi får. Han visar som sann apostel, som sann fåraherde skulle jag vilja säga. Han visar också hur stor kärlek han har till sin församling. Hur han bryr sig om den troende han har omvänt, han har varit med att få omvända. Och att det är en äkta Paulus, en äkta troende Paulus. Man kan nästan höra honom gråta av glädje, och man kan höra honom nästan jubla i glädje över kunskapen om Thessalonikerna. Nu så säger han i slutet, vers 13 där, 12-13, att nu ska jag nu berätta för er hur ni ska leva. Så kapitel 4 är ju kärnan i första Thessalonikerbrevet. Här kommer nu i kapitel 4 råd och beskrivningar vad som gäller den kristna tron. Varmt välkomna att lyssna vidare på förklaringen.